Jag forskar ju som rättsvetare och samhällsvetare på ny teknik och datadrivna marknader. Hur vi blir data kan man säga och hur det används. I den takt AI blir vardag som det blir nu när vi har bär runt på sakerna i fickorna och sociala medieflöden och diagnostik i vården och så. Då blir det också viktigt att fatta vad är konsekvenserna av det. Vilka konsekvenser det är utmanande. Hur är det? Finns det rättsliga utmaningar? Finns det etiska frågor? Finns det saker vi inte borde utveckla? Världen är biased i någon mening. Vi är diskriminerande som samhälle och när man har självlärande applikationer så kommer de också plocka upp de biases och de strukturerna. Och frågan är hur löser vi det då?